Det behändiga med att använda blad i vår arbetsbok är att jag kan hänvisa kors och tvärs mellan dem. Om det nu är så att, som i det här fallet, jag har olika värden från 2017 och 2018 och vill göra en sammanställning på framsidan, så går jag tillväga på det här viset. Jag vill alltså att Excel gör någonting för mig, så jag väljer en cell och klickar på är lika med. Och i den här cellen vill jag ha ett värde från ett annat ställe. Och jag går till, jag har den alltså vald, jag går till blad 2017 och klickar på en summa. Och enter. Så här fick jag alltså fram summan från en annan sida. Och den uppdateras givetvis om värden ändras på det andra bladet. Och en gång till är lika med. Och jag går till det blad där det finns ett värde jag vill ha, alltså här. Klickar, enter och där har vi det. Om jag vill skapa ett nytt blad klickar jag på plustecknet och jag kan dubbelklicka på namnet för att ge det ett nytt namn. Om jag högerklickar så får jag ännu mera alternativ. Cellhänvisningen ser ut så här. Efter det lika med så kommer det inom enkla citat namnet på bladet, därefter utropstecken och till sist cellhänvisningen på det bladet.